Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Lush stora, fina, fantastiska adventskalender. Och den är både stor och tung och en sån här kalender vi har väntat extremt länge för. Den här adventskalendern i år är i collaboration med en artist som heter Andre Williams. Och han är då en av de founding members av Trifle Studio. Och det är alltså han då som har gjort den här designen och det står då Trifle Studio is a multidisciplinary design studio based in Peckham whose work is created by designers with learning disabilities. Trifle Studio will establish, ja, och så står det massor utav mer, ni får läsa mig på hemsidan. Men det är alltså en, verkar vara en superfin organisation. Jag läste lite innan idag, innan kalendern skulle öppnas. Men Lush adventskalendrar finns att köpa på Lush hemsida nu. Det är förköp, jag har fått dem här ifrån Lush att kunna öppna. Och jag har väntat och vi har tjatat och I am very excited about it. Jag har redan öppnat en av dem idag och det var den som kostade 1800 kronor och hade bara badprodukter i sig. Det här är den vanliga Lush adventskalendern och nu stod ju priset där, men nu har jag redan vänt bort det. Men jag tror att den kostar ungefär 2500 kronor. Och det här är mer produkter då än bara badbomber och sånt. Även om det såklart är Lush liksom storhetsgrej. Här i, här står en liten instruktionsbok. Här är det då lite luckor, superfint. Och om man drar ut den här nere, som är jättetung. Åh, vad tung den är. Åh, men gud. Jesus, så är ju lika många luckor till och jag är så taggad på att öppna Lush adventskalender 2023. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Jag öppnar så här års typ 100 adventskalendrar. Vi är faktiskt snart på 100, men jag öppnar lite fler än 100. Och jag är så taggad på att få dela med mig av Lush adventskalender till er. Jag älskar Lush, jag är också en stor badare. Jag älskar att bada i badkar, det är ju typ det bästa jag vet, att sitta där i min egen skit. Det är ju fantastiskt. Och jag använder då mer gärna Lush badprodukter. Och förra kalendern som sagt var ju bara 25 luckor av just badprodukter. Och I was excited, so to say the least. Det här är alltså produkter från Lush hela sortiment. So I am very excited about it. Nu hoppar vi in och öppnar den här adventskalendern och se vad som gömmer sig i första luckan. Så drar de till med parfym. Vi får varje år en parfym, det brukar vara sista luckan. All is full of love heter årets parfym. Okej, men så sprutar den här kommer ju 100% att få stanna i mina gömmor, kan jag säga. Jag är ju ett sånt parfym. Åh, jag fläkten igång och den bara tjo. Jag måste bara låta den mogna lite grann. Oj! Undrar om det står någonting på det här lilla kortet. Romantic rose och en comforting touch of sandalwood. Ja, det är en väldigt konstig, på ett bra sätt, rosdoft. Med mycket sandalwood. Wow, du doftar gott min vän. Jag har ju också friterat mina doftlökar idag. Det heter inte så, doftsnören, dofttråden, I don't know. Näsan, sabbad. På grund av att jag redan har öppnat den Lush-kalendern så luftar hela det här rummet bara eteriska olja liksom. Very excited about it, jag älskar parfymerna ifrån Lush. De brukar ha lite julkit med Lush-parfymer. Och varje år så blir jag lite dumsnål och köper inte. Men i år så ska jag nu unna mig ett julkit, om de har några då, med parfymerna. Lucka nummer 2. Det här är en badbomb eller liknande. Oj oj. Nej, inte sleepy, snälla inte sleepy. Oh no, it isn't sleepy, it's the penguin! It is the penguin! Mr. Penguin. Man får då vara lite försiktig när man öppnar så man inte river av allting. Men det här är en bath bomb. Och jag ska berätta exakt vad den heter. Den heter bara Penguin Bath Bomb. Och det är en soothing citrusy scent. Och jag kan lägga den här lappen här. Och älskar doften, supersöt också, tycker ni inte? Åh, you're so cute, Mr. Penguin. Tröjan här, vi har borta. Det är en dusch eller något. Vi har fått Cinders Shower Gel. Och det här är då 110 grams förpackningen. A little magic goes a long way. Och det här är en pumpkin grej, så det här är verkligen så här höst pumpkin spice.
Oj, oj, oj. Som jag har pratat om lite när vi har pratat om parfymen här, kalendersäsongen, så är ju jag faktiskt dödligt allergisk mot kanel. Men det handlar ofta om inhalering. Jag kan också få en allergisk reaktion. Det är faktiskt bara, det är knappa 2 veckor, det är knappa veckan sedan jag fick en sist faktiskt, som verkligen hade kunnat sluta dåligt. Och jag har aldrig haft några problem, vad jag vet, med Lush-produkter som har eventuell kanel i sig. Dock så brukar jag vara lite försiktig eftersom de har så mycket naturliga grejer i sina grejer att jag är lite rädd. Till exempel här så vet jag att det kommer finnas en produkt i den här kalendern, för jag fick nämligen en varning eftersom jag sa att jag var allergisk. Så har jag fått en varning. Men hur som helst så, den här har nog ingen kanel i sig, men den har den här pumpkin spice, lite kryddiga doften, du vet, som är väldigt populärt så här på hösten, speciellt i utrikes. Okej, nu har ni fått lära er massa saker om mig som ni bara, gud, allt vi lär oss om dig Margareta är helt ofrivilligt. Och mamma, förlåt, jag gör mitt bästa. Sen har vi en boogie woogie. Vad är en boogie woogie? Jag vet inte, men du luktar jävligt gott och du är jävligt flötig. Är du ett, du kanske är en sån här bar som ska återfukta oss. Vanligtvis tittar inte jag på sån här, ni vet, vad det är i. Men jag kan inte förklara hälften av vad Lush-produkter är annars. De har så jävla stort sortiment också. Det här är Boogie Woogie, where are you boo? Oh. Boogie Woogie Soap är det här. Jag trodde att det var typ en bar av något slag, alltså typ en bodybar. Men det är som vanligt tvål. Zesty Suds. Luktar jättegott, väldigt fräscht. En tvål helt enkelt. Oh. Mm. Den var väldigt flötig och härlig. Jag tror den kan vara riktigt skön på huden nu när vi blir lite torra. Oj då, jag vet inte vilket håll den här har flyttat sig. Innehållet på den här sidan, där vi ska se, har flyttat sig lite, där är en. Och då måste det vara den här som är dagens lucka. Jag vill bara öppna rätt. Vi har en liten fairy och det här är Groovy Fairy. Som är, ni vet, Snow Fairy från Lush, min absoluta favoritdoft. Jag är besatt av allting, jag har köpt allting i Snow Fairy doften alltid. När den kommer ut vid Julia, bara 1 miljon. Förra året så fick jag allt ifrån Lush i Snow Fairy från Fredrik i julklapp. Han förstår mig och jag älskar det. Det här är i alla fall Groovy Fairy, som är en 90s throwback Snow Fairy. Och jag tycker att den doftar lite annorlunda. Jag vet inte om jag bara inbillar mig det, men jag tycker att den luktar som en lite mer vuxen variant av Snow Fairy. Jag ska nog plocka bort min telefon så att jag inte lägger badbomberna på telefonen. Och sen ska jag ta en sån jävla, en sån jävla drinkeluring ur min lilla mugg, för att det är mycket som flyger runt här inne när man öppnar. Det här är för övrigt en sån här fake Stanley. Jag har precis köpt den på Amazon. Åh, älskar. Jag kan länka den här nere för om ni är sugna. Den är enormous. Lucka nummer 6 är också här uppe. Vi har fått den här. Det här är, nej! Nosen! Här är nosen. Och boobies. Nosen har ramlat av, eller moroten har ramlat av på lilla snögubben. Och den här lilla snögubben, han kallas så mycket som Snow Man Bubble Rune. Och det här är en skin softening cocoa och shea butter bubbles. Och den här ska då vara väldigt återfuktande och härligt fet i badet. Så det är liksom ett skum, men det är också någonting som är lite flötigare och det känns när man håller i den. Åh nej, lilla moroten! Jag får slänga i den bredvid han. I poolen. Nej, inte i poolen för fan. Poolen blir ingen bra av den i. Här är en burk i alla fall. I lucka nummer 7 så har vi fått The Dream Cream, deras hand- och kroppslotion. Och det här är nog deras absolut bästsäljare, tror jag. Dream Cream är en sån här, du vet, produkt som passar, jag skulle våga säga, förutom om du är allergisk då givetvis, i stort sett alla. Det är en sån här produkt, du vet, som är extremt snäll, passar på eksemhud, skadad hud, och nu pratar vi kroppen, inte ansiktet. Ingen irritation, den har inte heller någon tillsatt doft, tror jag. Överhuvudtaget. Och den är otroligt trevlig. Vill du ha en snäll kroppskräm så ska du definitivt kika in Dream Creamen. It's lovely. Ska vi se här i 8:an då. Nu har jag ju varit och petat på en gång då. Jo, gubbe tänkte jag säga. Nej, snögubbe skulle jag också säga, men nej. Santa Claus. Här är alltså lilla tomtegubben. Och lilla tomtesnubben. Det här är Magical Santa Bath Bomb.
Och det står att det är The Magic of Christmas with a full rainbow firework display. Så den här gör alltså ett regnbågsmönster i poolen. Nej, i badkaret. Oh my goodness, säger jag ju bara. Jag har nian här uppe också. Ah, det är den här då som jag inte ska öppna och som jag inte heller kommer att testa då. Den här kommer jag direkt lämna mitt hus. Men det här är du vet deras lip scrubs. Och det här är gingerbread. Och den här är det garanterat kanel i. Men det fick jag ju som sagt en liten varning för. Innan jag... Jag vill ju bara öppna den och äta hela den här för det låter ju jättegott. Men det är alltså deras scrub för läpparna med gingerbread smak. Och det funkar ju då, eller smak, ja det är smak men också doft och så. Ljuvliga skrubbarna. Tio. Hallå Patrik. Oj, vad är du? Du har en mandel. Det är en mandel mitt i. Du luktar också precis som mandel. Ah, du luktar jättegott. Marzipan bubble bar, a bubbling treasure trove of sweet and nutty. Marzipan center. Marzipan är la mandel eller? Luktar jättegott, väldigt milt och härligt. I'm a be trying that. Gud, jag kommer bada nu. Alltså inte för att jag klagar, jag älskar att bada, men jävlar vad jag kommer att bada hörni. Lucka nummer 11. Snow fairy. Okej, jag blir så glad. Alltså Snow Fairy är min favoritdoft från Lush. I perioder så tänker jag, men gud, Snow Fairy kan inte vara så god. Jag behöver inte köpa någon ny. Och sen så luktar jag på en Snow Fairy och bara fuck yeah, luktar så jävla gott. Den är super super söt och super super sliskig. För er som inte gillar det. Den har också lite skimmer i sig. Och den är, I love it so much. Det är en av mina favoritdofter. Punkt. Punktluring. Punkt säger jag. Okej. Okay. 11. 12. Vad är det här då? Lipbalm. Oh, vi har fått ett lipbalm i candy cane. Okej. Okay. I'm gonna try that. I'm gonna keep that. Mm. Okej. Okay. Ät inte era läppbalsam kids. Var lite. Mm. Okej. Okay. Det här är det farliga med. Det här är det farliga med. Förlåt jag blir så distraherad nu. Det smakar så gott. Med saker från Lush. Jag vill äta allt. Och äter jag inte kids. Gör inte det. Okej okay, det känns jättebra. We will be eating that later. Yes. Lucka nummer 3. Nej 13. Åh. Vad är du bubbis? Vad är du för något? Du är ju en badbomb. Obviously. Men du ramlar sönder från mig, bubbis. Det här är... Åh, jävlar vad du luktar gott ändå. Vad är du för någonting då? Nja. Vet jag inte vad du är. Men gud. Jag ser den verkligen inte. Jag är ledsen men jag har ingen aning om vad det här är. Den är inte med här. Den är ju obviously med här, men jag hittar den inte för livet. Är det för att den ser konstigare ut än vad den gör? Mm. Nej. Jo, längst ner. Strawberry Santa Shower Foam. Det här är ett dusch. En duschtvål. Vad mycket eteriska oljor det är här inne nu. Hela jag bara, åh. Om jag blir lite hög och snurrig sen, så skyller vi på Lush. Luktar jättegott. I will try it. Jag kommer testa allt som inte jag har testat och behålla allt som luktar gott. Så är det med det. Ni kan försöka och ta bort det från min my dead hands. Har jag öppnat alla de här nu? Jaha ja, då börjar vi på lager nummer 2, 14 då. Okej. Okay. Jingle jelly! Har vi fått jingle jelly? Okej, okay, det här är en shower jelly då som heter just jingle jelly och det är en sweet citrus och grapefruit, mandarin. Sån här jelly, ser ni? Oj, oj, oj. That looks nasty, but I love it. Alltså det är verkligen en, kolla, slime. ASMR. Låter som något helt annat. Sorry, not sorry. Mm.
kolla vad den löddrar redan. Okej. Älskar. We'll be going right to my shower. Okej. 15. I 15 så har vi en till burk. Och det är en Once Upon a Time body lotion. A comforting fairy tale. Soothe och moisturized skin. Det här luktar inte gott. Apple infusion. Someone else can have that. Jag kan inte gilla allt, hörni. Fast jag gärna vill det från Lush, men I can't. I don't want that. 16. Hallå? 16. Det är så mycket papper i den här. Det är en kärna. Den här är också sönder. Eller alltså, den är bra. De är bra slitna i den här. Jag fattar att det är badbomber. Om man inte vill slösa massa plast och sånt, så tar jag ju hellre lite halvsöndriga badbomber liksom. 100% alla gånger i världen. Men de är lite väl banged up, tycker jag. Då gillar jag det bättre än andra hade, ni vet, de här packkuddarna som Lush har. Det kändes som att de låg bättre i den. Det här är i alla fall Twinkle Bath Bomb. Lavendel, vanilla och Rich Clary. Den har ju också glitter på sig, så I will be using that, även om inte jag älskar lavendel. 17. Tvål. De är så... Det här är som att stoppa ner i en sån här surprise. You'll never know vad du kommer ta upp. Och två har en så jävla specifik. Oj, vad fin. Är det här vad jag tror att det är? Vad fan heter det? Lord of Misrule eller? Nej, Bob Soap. Sweet Orange. Ah, cinnamon och cloves. Den här kanske jag inte heller ska pilla på så mycket. Nu ska jag inte stoppa fingrarna i munnen eller i ögonen. Jag går vidare från den direkt. Nu blir jag lite stressad. Ni kanske ville se den, jag ska inte röra mig, så här ser den alltså ut. Det är en tvål, men jag ska inte pilla mig själv i. Nu kommer jag vara såhär, ska inte pilla mig själv i näsa, mun, ögon. Näsa, mun, ögon, näsa, mun, ögon. 18. I 18 så är det en stor Sleepy. Och Sleepy är ju då deras typ, en av deras bästa. Det är mycket såhär lavendel, kryddiga örter liksom. Jag gillar inte lavendel och så supermycket, så jag älskar inte Sleepy. Men det sagt så är den sjukt fin. Och badbomben, eller i det här fallet då Bubble Barsen i Sleepy, är faktiskt helt okej. Om det är en sån jag hade kvar, så hade jag använt den liksom. Men Fredrik gillar den här, så han brukar använda den här då. Och det här är då så kallad då, det här är ju deras bubble bar då, så man behöver inte använda hela den här. Utan den här räcker typ 4 bad. Vilket jag tycker är nice. 19 har vi också här nere. Den är så fin! Den här luktar så gott. Det här är en Snowdrift Bath Bomb i eukalyptus och peppermint. Oj, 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 det här är typ den bästa badbomben hittills. Den här fick vi inte i den andra, kan jag hälsa. Och det önskar jag att vi hade fått, den här var ljuvlig. Wow, okej. 20. I 20 så har vi ett snöre. Det här är en skrubb, tror jag. Det luktar jättegott. Det här är en Fairy Tale Sugar Scrub. Sugar Mouse will scrub your tail and smooth. Coconut och strawberry powders. Okej, okay, Amma. So cute. Okej, okay, älskar. Jag vet inte hur jag ska lägga dem här utan att de ska liksom... Jag har ingen plats för alla de här badbomberna i år. Jag får lägga dem i flera badrum, tror jag. Lucka nummer 21. Jag vill inte ha dem någonstans det blir fuktigt heller. I 21 så har vi Berry Christmas. Crisp, take a walk in winter wonderland with this fruity beauty. Okej, det här var inte vad jag trodde att den skulle lukta. Bergamott och sweet orange. Den var jävligt fin dock, blåglittrig. Very cute, men det luktade inte gott, tyckte jag. 22. Orange. Barabing, barabong, är det reindeer eller? Jajamän! Vi har en liten bubble bar med reindeer. Och den här luktar gott, men inte bäst. Den här är cherry bubbles. Den här luktar alltså körsbär. Och den luktar jättegott, men det är bara inte min favorit liksom. Och det är då en liten bubble bar. Så som sagt, de här som är bubble bar är då
ni ska hålla under kranen så att det bubblar ifrån dem. Badbomberna slänger ni i liksom, de är engångs liksom. Men bubble bar så kan man antingen hålla under eller bryta av en bit och hålla under vattenkranen. Det kommer inte hända så jättemycket om du bara slänger i en bit, utan du får hålla det liksom under kranen. Och där kan man också lägga i lite mer under tiden man kör, tycker jag, om man är sugen. I lucka nummer, åh, det här var ängen, han har jättefint glitter på sig. Det här är lucka nummer 23, och det här är då, ja du, vad heter du? Snow Angel Bath Melt. Och det här är alltså en produkt som är typ som en bubble bar, du får skum och så, men den blir mycket flötigare i badkaret, så att du får, du blir väldigt återfuktad och härlig. Väldigt härlig typ av produkt, tycker jag, ifrån Lush. Lush, Lush. Julafton i Sverige. Vad har vi där då? Ett ljus. Åh, jag älskar ljusen ifrån Lush. Åh, Christmas Eve. Vad ska du dofta då, bubbis? Lang Lang och Jasmine. Åh, det här luktar jättegott. Jag älskar ljusen ifrån Lush. De brinner super, super fint. Och de doftar enormt gott. Alltså det stora, jag fick ett stort Snow Fairy ljus förra julen. Och älskade det, alltså julklapp. Och älskade det, jag brände det till väldigt nyligen. Nu är det helt slut. Men det här var definitivt en contender. Jättefint också med det blåa. Okej, 100%. It's keeping with me. Har vi öppnat alla här bra förutom 25 eller? Oj, oj. Då ska vi öppna nummer 25. Och se vad som gömmer sig. I den sista har vi då fått en till bathbomb. Eller bar. Bar tror jag att det är. Ja. Christmas Morning Bubble Bar. Det är en tangerine och neroli doft. Och den är väldigt fräsch. Väldigt mycket neroli. Mm. Och där hörni. Mm. Så har ni adventskalendern ifrån Lush. Jag ska trycka in den här igen. Alltså jag har kvar alla de här lådorna. Det är den enda kalendern jag alltid sparar. Är ifrån Lush. De är perfekta att ha saker i. Och de är också enormt fina. Och där har ni i alla fall alla produkter ifrån Lush adventskalender 2023. Och jag tycker att det här är en jätte, jättefin kalender. Om du vill testa saker ifrån Lush så tycker jag att det här är en enormt bra ställe att börja på. Mm, jag kan säga det. Att det här Candy Cane läppbalsamet känns jättebra också, inte bara smaka smaskens. Superfin adventskalender. Finns att köpa på Lush hemsida om du vill. Älskar du att bada och kroppen och så, 100% en bra kalender. Superfina kalender precis som vanligt. Jag vet att de är väldigt dyra, men det är väldigt härligt med ett sånt här value kit, tycker jag. För man får väldigt mycket för pengarna. Tack Lush för att ni skickade ut dem här till mig. Gud vad jag ska bada gött hela vintern nu, jag och Fredrik. Hoppas att ni har gillat dagens video, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och missa ingen av de andra 100 adventskalendrarna som finns på min YouTube-kanal. För att jag är väldigt rolig, om jag får säga så själv. Vi hörs hörni. Mm. Och som sagt, lämna gärna en kommentar innan du sticker.